en styrning, Lindbom har den första. Returen är från Brandon Davidson för nio. Rögle tar ledningen med ett mål mot noll i det numerära överläget. Brandon Davidson, sen Lindbom styrt undan en gång och två gånger, men inte den tredje. Och Davidson som kom in hoppande från avbytarbåset har kraften att nita dit Rögles ledningsmål. Och Kaplan. Och det där är en strålande passning och det är öppet mål. Och det är ett underbart hockeymål av Rögle. Ett underbart mål. Sen Kaplan och Reveberg och Sar får öppet mål. Och Rögle gör 2-0 i numerärt överläge. Två mål idag för Rögle, båda i numerärt överläge. Och det där målet, det är under kontroll hos Linus Sandin. Två målskytt senast, nu ser han den tomma buren. Och där sänder Linus Sandin in 3-0 för Rögle. Som...